Hei, Harry. Skal du berätta lite om din Star Wars Lego-samling? Ja, där är ju de onda, några gubbar. Inte alla. Eller jo, nästan. Här har vi de här, de dåliga, de längst fram, de lite sämre. De är många av såklart också. Mm. Och sen här har vi de lite coola gubbarna. Darth Vader, eller vad? Ja, två stycken här. Mm. En gammal och en ny. Mm. Ja, sen har vi en general Grievous där. Mm. Och sen där också. Många. Här har vi Han Solo. Mm. Han har en spricka där lite. Ja, skeppet. Och här också. Jag vet inte vad det heter. Mm. Men ja. Här har vi som ett stridsflygplan. Är det? Ja. Som man skjuter på sidorna. Kanon. Och en stor kanon. Och där är som en dinosaurie fast i robot. Mm. Mm. Och den här är det som en flygande. Ja, den flyger. Och sen här är gubbarna till sättet. Vad är det här med gubbarna? Är det din här, den här skeppet? Ja, största jag har. Mm. Ja, man kan öppna sådär. Ja. Och sen kan man öppna här inne. Mm, det ser sen man. Två säten där. Och sen en sån. Ja, det är bra. Där inne. Sen då kan man stänga där. Vingarna kan man också röra. Mm. Cool. Mm. Och sen här framme kan man också öppna. Så man går in i skeppet. Ja, här är Lego City. Mm. Några bilar försöker från flygplan, ja, polisbilar och en normal bil. Här har vi några goda här också. Sådana gubbar. Mm. Det är den här lilla Yoda där. Man ser inte det jättebra. Så det är så liten Yoda. Det är en robot. Ja. Och sen Chewbacca, det där. Mm. Den där var björnen. Mm. Och sen är det Star Wars-kort. Är det? Det är några kort. Det finns ett bra kort och inte lika bra. Och sen ett litet och med en stor robot. Det är de onda. Mm. Så, lite godis, postgodis. Och här också. Och sen här är det de bra gubbarna. De som de bästa jag har. Vilka är de? Det är de här liksom. Här är en ond. De här är också onda. Den här är en sån här klonsoldat. Mm-hmm. God. Anakin Skywalker som är god. Den gamla och... Jag vet inte vad hon heter. En god och sen ja, en god också. Ahsoka. Mm. Bra att samla dem. Mm. Tack Henrik. Ja.